Jag heter Jon Stefferud från Norge, från Färing. Och Pater, min mans namn. When did your family come to America? Jag hade många som kom från Norge. De kommer från Eidsvoll, den var Klasia. De kommer från Färing, den var Stefferud. De kommer från Abiri, den var Klumsten, Tomten, Ojam. Och då kommer Stafselin från Tretten. Och då kommer, jag hade en annan. Ojam var från Vinstra. Jag glömde en. Och den andra var från över ner Dalen som heter Lurdal. Mm. Lardal. Lardal. Yeah. And why did your family come here in this place? Jag syntes bestemor sa att det var många som var ned road near La Crosse, som vi som heter Coon Valley, Westby, Cashton, Viroqua. Och det var min farmor kom ifrån. Was it a lot of Norwegians coming to the same area? Yeah, there were many, and Westby had a certain demai and student fest. Certain demai, really there are so many from there. Yeah, Norse. Is there a lot of people here speaking Norwegian still? Nei. Men hvis du går til Westby, gamle folk snucket in, say, sit in my ear. Yeah. Then, ikke mye fra min family. You tell me that the seventh generation immigrants are your grandchildren? Nei. Jeg spurte til deres at jeg blev til en cranberry grower. Mm-hmm. Och han var fem generation, okay. Som är vis basad, raised cranberries. Mm. Och nu min bästa barna arbetar varje dag. Och det är sju generations på cranberries. I see. Yeah. But your grandchildren, dina barnbarn, do they speak Norwegian? Nej. Men 2008 jag tar bästa barnbarn. Ja, barnbarn. Nis och nephew och bror och andra nephew till Norge. Och vi går runt till alla den vi och ser vår bästa far och mor kommer från. Mm-hmm. You did that in 2008? Yeah, what did they think? De var så vackre. De ikke trodde det var så många större mountains fjällor. Och folk var så snälla. Snakke och vi dansade och var en många hemma övernatt och för det vi har det samma family tree. In your youth, when you were a young girl, was the Norwegians keeping together and working together and how did they do that? Yeah. Så många min far och mor kommer från den norska area. Och de snackar norska, min bästa far och mor. Och då kommer my generation och de icke snackar norsk. Men jag hörde min far och min bästa far och mor snacka bara norsk. Så jag hörde. Och jag gå till St. Olaf College i Minnesota och då tar jag ett år norsk. Och det är vad jag hade norsk. Mm. Och nu jag skriver
Och jag också ringer upp kanske var every other month, manner, to bästa vänner som är i Larvik. Och henne snackar engelsk till mig och jag snackar back norsk. So we practice. Yeah. But what about the Norwegian culture here in this part of America? Is it dying out? Yeah, jag syntes väldigt många icke blir till norska. Så du har norska turflander också där icke är samma. Are the young people, the young generation learning about their heritage in school? None of them är. Men icke så mycket. För i Norge är små, you know, folk. 4 million, maybe. Och Turflander är 90 million där. Så, not much. Okay, do you have something to say to the Norwegians at the end? Kommer och besöka oss. För om du kommer till Wisconsin och Minnesota, du ska se många norsk. Du kan besöka och se landet är liksom kanske upp Lake Mjösa. Icke större fjäll här.